Hej på er! Hej Polen! Här kommer en hälsning från Sverige och Gotland, där jag brukar vara på somrarna. Det här är mitt landställe. Och här brukar jag ju mest lata mig. Men ibland händer det att jag jobbar lite grann också och tecknar lite eller skriver. Jag ska visa mitt arbetsrum lite grann sen. Så vill jag passa på att säga grattis till Sakamaki som har funnits i 13 år nu och gett ut så himla många fina böcker. Hurra för er! Här inne i mitt arbetsrum när det är sommar. Här håller jag på med nästa bok. Alla färger som jag använder. En slags akrylfärger, flytande akrylfärger. Och nästa våning är det färgpennor. Jag får se vad jag kommer att använda sen. För än så länge är det bara skisser och blyertsteckningar. Här är några kompisar i trappan. Här kan vi se ut över fälten. Det är torrt nu. Snart är det höst. Michael, kom! Hallå! Här är min hund Michael. Hej Majken, är det varmt idag?